Okej, hjälp mig här nu. Vad är det som gör att människor tar sig rätten att vara oförskämda? Alltså, är det verkligen bara jag som har oförskämda människor i mitt liv? Jag tänker att det kanske är mera vanligt att man inte säger ifrån, och jag säger väldigt sällan ifrån heller, även fast jag skulle vilja det. Ja, vi får väl se om jag publicerar den här videon under jul och nyår, de här storhelgerna, så brukar jag alltid jag tycker att det är en ganska jobbig tid. Och det är möjligt att jag känner mig lite extra känslig nu. Det är ju, så kan det vara. Men jag tror att oavsett vilken sinnesstämning jag är i, så kommer jag tycka precis likadant om oförskämda människor och oförskämdheter. Ja, det är ju tokigt det här med storhelger. Det är för att jag tycker att det är väldigt trevligt och väldigt roligt, men det blir väldigt fel hos mig. Liksom orkar inte med det. Jag tror att den här långledigheten var väl en 10-14 dagar för de flesta som hade vanliga kontorsjobb i alla fall. Så det var ju en väldigt lång ledighet. Och på de dagarna så hade jag aktiviteter 3 stycken dagar utav dem. Och resten är jag helt slut. Helt slut verkligen. Så det jag håller på med just nu, det är att jag håller på att försöka att liksom kämpa mig tillbaka till någon sorts normalt tillstånd och hyfsade rutiner sådär. Så det, jag fick också tacka nej till en del saker, och det är också så himla tråkigt att det måste bli så hela tiden, och det skapar sån otrolig stress. Och det är väl det där, liksom den här uppbyggnaden inför storhelger, att man vet att det förmodligen kommer att bli så här. Det är väl det som sätter sinnesstämningen på något sätt. Och ja, för mig är den svår och liksom bara borsta av mig sådär. Så det är möjligt att jag är lite extra känslig just nu, men det är liksom det tar liksom inte bort från att jag skulle bli lika irriterad, ska jag säga. Arg. Och ja, jag blir ju rent ut sagt ledsen också om människor är oförskämda. Vad är det med människor som känner att de måste vara oförskämda? Jag begriper det inte. Och sen undrar jag också över varför människor inte är intresserade över att utveckla sin empatiska förmåga. Det vill säga förmågan att kunna sätta sig in i en annan människas situation. Jag tycker att det finns väldigt lite intresse för sånt i största allmänhet. Det är en stor gåta för mig, och om någon kan förklara, om någon känner igen det här. Det kanske inte är någon som känner igen någonting överhuvudtaget av det som jag pratar om nu. Men det skulle vara
väldigt intressant att höra andras perspektiv på det här. Och i synnerhet om du som tittar kanske också har en kronisk sjukdom av något slag, kanske en svår smärtsjukdom som jag har. Det skulle vara väldigt intressant att höra din åsikt. Jag satt och tänkte på YouTube här, nu är det ju väldigt vanligt att man gör en lista över vad man har tänkt sig inför det nya året. Och jag satt och funderade på min egen lista. Jag har ju en del som jag skulle vilja åstadkomma, lika väl som jag hade ju även det i fjol, eller då hade jag en enda önskan att jag kunde åstadkomma att sluta snusa. Jag hade så många mer önskningar, men jag vågade inte önska på att jag kunde klara av att göra någonting mer än det. Men det skulle visa sig att det gjorde jag, och det blev ett väldigt bra år på det sättet. Så i år så känner jag att jag har absolut önskningar om att jag vill nå fler mål. Men det jag kom att tänka på, det var att jag tror att jag ska lugna mig lite med att lista upp dem och bara titulera det här året No Bullshit Year. Alltså jag blir faktiskt så oerhört bedrövad och över människor som tar sig i rätten att vara oförskämda. Ja, det är verkligen en svårbegriplig sak för mig. Okej, det här var en liten snabb video som jag egentligen inte hade tänkt göra, men som jag kände att jag ville göra. Ha det jättebra, så hörs vi i en annan video.